Det är underbart. Bra stämning här inne. Vi hör Frölunda-skaran här också. Nej, grymt kul. Fan vad skönt att vara europeiska mästare igen. Varför vinner ni ikväll? Jag tycker vi har en kanonmatch. Defensivt stabila, börjar där. Får väldigt få spelvändningar och kontringar mot oss. Jävligt solid match. Vad minns du av ditt mål? Det var bara upp ett mål. Den damp ner fint där framför fötterna, så att var bara pilla dit där. Hur ska ni fira nu? Och så är det? Hur kommer det vara att fira nu? Jag vet inte, tjeckerna är kända för sina öl, så jag ska nog testa en, tror jag. Grattis! Tack!